motorintresserade fiskare. Jag var ute och provkörde den här propellern här en dag. Och då använde jag den här propellern bland annat som heter Bravo 1 FS. Det som är speciellt med Bravo 1 FS är att den har en kort trumma. Alltså den är en ganska kort kär propeller i längd. Och när den här trumman är kort så sjunker akten ner lite bättre. Och man får inte samma lyft här i akten helt enkelt med propellern. Och vissa stegade skrov, de verkar gå väldigt bra med den här Bravo 1 FS:en. Andra går bra med den som heter Revolution 4 till exempel. Som har en lång trumma. Men sen finns det säkert kanske 5 modeller eller något av den här Bravon med olika egenskaper. Så det är en propeller som det finns mycket variation i. Och på den här båten så har Bravon varit den bästa fyrbladiga propellern som jag har prövat. Och jag hade väldigt bra egenskaper när jag hade min 150 Pro XS med den här 24 tons Bravo 1 FSN. Den gjorde att den här båten gick i princip lika snabbt på full gas när man körde ensam som på full gas när man körde med jättemycket last. Den gick där någonstans 47, typ kanske upp till 48 knop. Oavsett hur man än lastar, om man lastade jättemycket i fören på båten eller jättemycket i akten på båten. Det spelar liksom ingen roll. Den gick extremt bra. Och i alla varvtal och med bra bränsleförbrukning och allt. Den här motorn gick även bra med den här 24 tums pitchen. Men den var lite för stor. Jag varvade bara ungefär som mest 5200 varv med den här motorn. Och med en propellerkalkylator så kom jag fram till att någonstans 200-250 varv kanske kommer motorn att öka i varvtal för varje pitch jag går ner. Och där är en 21 tums propeller. Så teoretiskt så borde jag hamna när jag kör ensam någonstans upp mot 6000 varv där jag vill ligga med den här motorn med den här 21 tumman. Så nu monterar vi den och sen så provkör vi den och ser hur väl det stämmer. Provkörd och klar, och den gör ju över 50 knop även fast det är full livewell. Full livewell är som två personer, och jag har all min fiskeutrustning i båten. Jag tror säkert att det är 50 knop även med tre pers, och det är det som är väldigt bra med fyrbladiga propellrar. Man får extremt bra egenskaper. Rent allround. Man tappar lite topphastighet, men annars det blir så himla bra egenskaper, och jag tror inte den kan gå så mycket bättre än den här båten med den här motorn. Inte all round i alla fall. Jag tror jag ska försöka få tag på en Fury 22 tidsnog. Jag skulle verkligen vilja provköra den också. För det var riktigt bra egenskap tycker jag på Fury 24. Förutom att den var för tung. Men jag nöjer mig så här för idag. Och bara konstaterar att vi har en riktigt vass propeller på den här båten. Och så ska jag också sänka jacken lite grann. För jag höjde upp den igår nämligen. Säkert 3/4 tum. Men jag känner det att den går lite för torrt den här motorn nu när man inte kör full gas. Jag ska ner med den en liten grann. Lite grann. Och sen så tror jag att åtminstone den här konfigurationen med Bravo 1 FS 21 tum är färdig. Och då är det bara att anteckna vilken höjd man hade på jacken.
med vilken propeller och komma ihåg det, så har man en jättebra konfiguration man kan använda sig av när man vill ha en konfiguration för tung last och bra allround. Vi syns snart igen.